Hej, jag heter Emelie, skådespelare, 22 år gammal. Jag är positiv, har många bollar i luften och där andra ser problem, där ser jag lösningar. Och det är jättehemskt det här med corona. Jag har lite svårt personligen att liksom, ja, hänga med i det, för att jag har liksom aldrig varit förkyld ens. Men jag kan tänka mig att det är jättejobbigt. Och nu så måste vi verkligen vara nära varandra och stödja varandra och ge pepp, och ibland så är en kram liksom 100 gånger mer värt än medicin. Okej, ha det bra. Hej. Ja, nu kommer Emily. M kommer hit. Hon är ju liksom, jag kallar henne för M för att hon, det är liksom machine. Hon är liksom, hon slutar aldrig. Och det är så härligt att jobba med en sån människa. Ja, nej, men jag har ju haft ganska mycket för mig sen den här sjukdomen kom ut i samhället. Hallå! Så att jag har jobbat som clown på äldreboende. Och det har känts himla fint att bara göra någonting liksom. Att finnas där för dem. Och de, alltså många av dem var så himla ensamma och sjuka liksom. Och det känns så jävla fint att bara finnas där och bara hålla någon i handen och bara titta dem i ögonen och bara så här, det kommer bli bra liksom. Och med den lilla... Tja! Det kan vi inte göra. Vi kan inte, vi kan inte. Just det. Vi får inte kramas. Inga kramar. Nej. Fan. Hej. Jag står precis stod med den här på 2 meter. Ja, det blir lite dumt kanske. För att nu blev det ju en kramsituation. Och det ska man ju undvika. Men det blev så. Liksom. Och jag vet inte vad jag ska göra åt det. Vi måste hålla avstånd. Ja, ja. Just det. Så det är den grejen. Jag tycker att det är ganska speciellt det här med avstånd. Och alltså speciellt att hålla avståndet. Speciellt när man jobbar så fysiskt som vi gör. Ja, men vi är precis klara. Ah, okej. Okay. Ja, du vill inte klara. Gå kanske? Nej, nej men jag ska gå. Men det var skitbra, alltså. Vilken grym dag. Du är kung. Ja. Alltså, han är kung. Glöm ingenting nu. Nej. Ta med dig allting som du har. Så ses vi. Okay, och hör av er alltså hur mycket ni vill. Jag är här. Alltså, jag är i trakten. Mm. Ja. Ja, vad grymt. Fan vad fint att se dig. Ja. Ja. Hej då, Emma. Hej då. Ja, men vi har kommit igång här som sagt. Så att, jag vet inte om vi ska bara gå rakt på sak. Det första du gör är ju att du går med en krycka eller någonting. Ett paraply kanske. Ja, snyggt. Och en krycka eller? Nej, bara paraply. Bara paraply. För det är rätt, okej. Okay. Jag tror att det kommer sen. Så paraply, vi vill ha en sån krok på. Förlåt, jag glömde bara min jacka här. Sorry att jag spör. Har ni inte sett det? Nej. Har du inte den? Ja, det kanske är där ute. Fan, nu störde jag. Fan, förlåt. Ah. Nej, men jag tror vi måste... Förlåt, vi måste gå. För att jag ska gå. Du, förresten, jag började följa dig på Instagram. Okej. Okay. Ja, igår kväll. Jaha. Ja, fina bilder. Jag drar. Sorry. Då kommer du och drar i min arm. Eller så här, Gunillas arm. Ja. Förlåt, jag vill bara säga att jag hittade jackan. Den var här ute. Vad bra. Så jag har jackan nu. Så ni behöver inte oroa er om det var något så här. Ni behöver inte leta efter jackan sen, menar jag. Nej, det är lugnt. Så, ja. Så jag har... Okej. Okay. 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 Ta det. Okay. Ja. När ni vill. Jag är här omkring. Ja. Vi kommer behöva kon här också. Ja. Får vi... Jag hade väl tre koner egentligen, förlåt, eller? Emily. Har vi inte? Måste ta det med avståndet. Fan, förlåt, nu glömde Sorry. Jag det. Nej, men hej, förlåt. Jag ska vara tydlig. Personligen så tycker jag att man kan hålla ett mentalt avstånd. Alltså för att visa liksom att vi bryr oss och vi tar till oss av restriktionerna och sådär. Men samtidigt, vi måste ju göra det här liksom. Och det är ju viktigare nu än någonsin att vi är nära varandra. Ja, men vi tar det från början. Då kommer du här. Ta paraplyet. Mm. Då är det här Gunilla. Då, om du har sett filmen då kommer hon här med...
Och då tar du armen med klykarna på paraplyet. Ja. Alltså, du ser lite trött ut bara. Men du... Ser jag trött ut? Ja, alltså bara lite. Men gud vad hemskt. Jag är verkligen inte trött. Göra, men... Nej, men jag är verkligen, alltså jag är aldrig trött sådär. Alltså supertrött är jag aldrig. Alltså jag har bara filmat lite. Jag är lite trött. Alltså jag brukar inte erkänna det. Men jag är lite trött. Men jag har tagit en Red Bull nu. Det är liksom mitt... ja, min bästa medicin kan man säga. Den enda medicinen jag tar också. Jag är ju aldrig sjuk liksom. Men en Red Bull blev det. Och då kommer du härifrån. Här är din startposition. Ja, kryckan är borta. Ja. Har inte du gått hem än, Jävli? Va? Har inte du gått hem än? Jag är inte själv här ute. Så bara kommer jag på den här. Bra, vi måste bara rulla vidare här då. Det fan, han, alltså apan, då, ja, då kände jag kanske att han hade gått ett litet steg. Då hade han kunnat kliva tillbaka ett steg, det tycker jag. Det är Chablis, men det är liksom Chablis en gång för mycket. Så om du börjar här, rör dig här, ta den, ta lite fart nu. Jag bara springer. Exakt. Okay. Och så böjer du så du håller dig, men en innanför den där. Yes, kör. Så. Exakt. Det är bra. Okay. Men prova en gång till då. Jag måste bara säga att jag får inte in något ljus i mitt ansikte. Att jag springer runt på det där viset. Nej. Men om jag ska göra, liksom, försöka fånga, liksom, den här ska ju fånga ljuset. Så. Men springer du runt på det här viset så går det ju inte alls. Nej, men så var den här kvinnan som höll i, alltså, för ljuset liksom. Och sen så, boom. Helena, håll lägre och mer upp. Ja, men jag försöker hålla det, men bänken springer runt så jävla. Men vi kör igen. Ja, men de beter sig jävligt konstigt. De har säkert varit med tidigare, men jag kände inte igen dem. Ja, är det bättre med den? Jag tar det. Så okej, okay. Ja. Det var ju en otrolig upplevelse att se Helena Bergström och Leif André komma in här och rycka in och jobba som, ja, men, tekniker liksom. Så, vi provar då. Kan ligga under. Så var med nu. Kan ligga under. För jag ska hoppa över där. Vad fan, skulle jag veta vilka de var? Oh my god. Okej. Det här kan ju bli hur pinsamt som helst. Det här får vi ta bort då, i sådana fall. Nej, men jag känner igen dem. Det gjorde jag. Jag kände igen dem. Båda två. De är ju väldigt tydliga skådespelare. Men jag kör nu, för jag är så peppad liksom. Okay. Ah, bra. Så att jag vill gärna köra nu. Och 5, 6, 7, 8. Boom. Där. Kör på. Fast där tror jag att du... Ja, nu kommer du lite i bild, tror jag. Men jag vill inte... Liksom, jag vill hålla 2 meter distans. Så, det är bra. Nu, dansa på. Men alltså, jag är så tacksam för att ni är här. Alltså, vet ja, ni. Men vet ni. Vi stöttar, vi stöttar. Ja. Jag måste bara fråga, funkar det här med att, liksom, att göra dans så här liksom, på distans? Jag ska ta det hela snacket, men kanske efteråt. Men det handlar ju väldigt mycket om att vi skapar en ny 2-meters-teater. Liksom. Och i det mellanrummet kan publiken fylla i själva väldigt mycket händelse och väldigt mycket inläsning. Och det tycker jag är spännande. Men kan, ja. kan vi ja. Bara testa? Ja. Vi bara måste gå vidare. Ja. Tiden nu kör vi. Rullar nu. Med. Nu, får vi se. Kom igen. Helena, vi ska inte lägga oss in med. Du lägger alltid allting. Det har ju, eller hur? Och då har du allt. Och du har känt för jävla det. Jävla rykte. Du känt för hela jävla branschen. Vadå? Att, ja. Att jag lägger mig i? Hela jävla tiden. Och du då? Vad är du känt för i den här branschen? Men, ja. Tystna tag i kameran. Går. Exakt. Det kanske upplevdes som att de tog över. Men det gjorde de inte, för att jag gav dem den spacen, liksom, den platsen. Ja, du behöver inte göra så mycket av det, det här var ju bara... Nej, det är bättre, tycker jag. Ja. Nej, men det känns faktiskt som en innest att ha fått jobba med dem. Även om det var kort. Så jag tyckte jag fick ut ganska mycket av det mötet. Jag tyckte att Lars Leif var superkul kille. Din nästa grej är... Vad var det? Armhävningar. Var det inte? Var det? Nej, jag blev osäker. Nu. Ja. Vi rör oss över golvet och jag känner bara att energin rinner ur mig. Paraplyet. Det är bra. Och sen lägger de sig ner och gör de här förbannade jävla armhävningarna. Vad är det? Det är väl inte crossfit liksom vi håller på med. Det är ju liksom teater. Dansteater.
Blev det fel eller? Jag kanske tänkte fel, jag vet inte. Låt mig bara få tänka en sekund. Jag måste bara ha lite space. Jag tror att Binke kanske är trött. Att han är utarbetad. Det var som en livskris kan man säga. Det känns som alla saker som han ifrågasätter med sitt liv kom så här på 5 sekunder. Fan, jag skulle gjort det annorlunda. Jag föddes och shit, jag skulle inte kommit ut på det sättet. Och navelsträngen, hur skulle den klippts? Och så, alltså, från verkligen så här ruta ett till så här, vem är jag idag? Här står jag, koreograf. Men jag tror ändå att jag hittade ett sätt att få honom på bättre tankar. Jag har ett förslag. Och då tänker jag så här att vi har inga linjer liksom att förhålla oss till. Och då har vi, då formar vi linjerna och markeringarna utifrån oss själva med våra kroppar som en ligger. Ja, ja. Vi ligger ner på marken, exakt. Och då är det vi. Det spelar ingen roll vilka linjer vi har. Och då är det vi som gör linjerna. Och det är vi det. Blir linjerna också. Ja. Ja. Och det, jag menar, det här kan ju bryta ut i liksom, men alltså, det kan ju finnas kamp, det kan ju finnas ett sånt här liksom hatmoment i det liksom, att man bara, du vet såhär, förstår du? Man kan jaga kull liksom och bara ja, det, köra. Okej, ta det lugnt, ta det lugnt. Men det är något på spåret, ja, men, eller? Ja, det kan vara, kanske. Jag tycker det känns som det. Kanske. Jag ska bara, ja, det är bra. Jag ska bara hem, tänka på det här, visa den här där liksom, så vi är klara för idag. Jag tror att vi call it a day. Ja, men då, men är det okej om jag stannar kvar och kör lite liksom? Vi kanske gör så då. Jag lämnar här och du är kvar en stund. Ja, men då gör jag så. Okej. Jag tror att det är bra. Jag känner att jag vill fullfölja den här tanken. Ja, jag fattar det. Vi hörs. Jag har gruppen hela. Precis. Ha det bra. Hej. När det kändes som att han hade läkt färdigt liksom, från sin kris. Och vi var i jobbprocessen igen. Och vi gjorde så här formation, när vi gjorde ormformationer så blev det... Vad fan är det här? 140 nya likes. Käbbli. Nej. No. Okej. Käbbli har just deep-likat mig. 143 likes. Och samma kommentar på varje bild. Vilken härlig bild. Fan skriver så. Det är gammelsvenska också. Alltså, fan ska jag göra? Han är ju typ 50 bast eller något. Han skulle ju typ kunna vara min pappa liksom. Nasty. Nej, men jag får väl gå hem och skjuta mig då. Thank you.